1984 kan ni mina underhållningskonster hyra. Men det är bäst att skynda på, för jag blir väldigt svår att få. Jag har världens största repertoar. Så är det, jag har oändligt gott om tid att öva mig. Ring isoleringen och ange när ni tror ni kan behöva mig. Jag har oändligt gott om tid att öva mig, att öva mig, att öva mig.